Tjena teamet, välkommen till en ny video. I dagens video tänkte vi skulle ut och fiska faktiskt. Och jag är inte ute och fiska nu, för jag är ute och åker lite. Men jag kommer göra det senare och då kommer jag klippa in det efter den här videon som vi gör nu. Igår dagen så fick vi faktiskt en liten gädda och en liten abborre. De var dock för små för att ta upp, så att de blev liksom och lämna tillbaka. Jag vill gärna ha dem runt mellan 2-3 kilo om jag ska ta upp dem. Gädda då alltså. Och abborra de minst 300 gram eller något sånt där. Minst 400 kanske. De ska vara lite större så det blir lite mat av det. Jag har lite skott i tippen, så jag har lite skräp här bak som låter i bakgrunden. Så att så vet ni det i förväg. Men jag hoppas allt är sjukt bra med er. Och med mig är det jättebra. Jag är lite hostig och sånt idag. Men det är min allergi. Så det rinner ögonen lite. Glöm inte att tumma upp videon, så återkommer jag när jag är vid sjön. Säger vi, hej! Tjena på er. Så ni ser, så är vi ute och fiskar lite idag. Och idag har vi faktiskt fått en abborre. Den var rätt så stor, den var typ så här någonting. Så där har vi fått idag. Så kör vi lite med spinnare. Att det är ursäkt att ni får vara där nere, men jag har inget stativ idag. Så jag måste skaffa mig ett rejält stativ. Så vi kör med spinnare, jag har testat bobbler och skedar. Den ser ut så här. Jag vet inte om ni ser där. Där kommer han. Det ser ut så i alla fall, det är en vanlig spinnare. Så det blir första fiskevideon då på kanalen. Som ni såg i förra videon så var det ju om dragen, och där såg ni även vad vi fångade igår. Och efter vi fiskade där så fick vi faktiskt en gädda. Som vi lägger in bild på i den här videon. Det var en väldigt liten gädda, så det var inget stort. Alls, jag tyckte att jag hade dem på kroken, men det är säkert bara sjögräs. Det brukar komma så in i helsike med sjögräs här. Ja, som ni ser, sjögräs. Slå väck det lite snyggt. Så kör vi igen. Och nästa gång vi spelar in så kanske det blir från en båt. Jag hoppas på det. Vi sätter lite spöhållare och sånt. Så blir det redigt, så ska vi köra lite trolling, tänkte jag. Då kör man ju, man trollar, ni som inte vet hur man trollar, det är att man sätter i spöet. Och så kör man lite sakta med båten. Nu har jag nog någonting här. Eller är det bara sjögräs igen? Ja, det känns som en jäkla fisk varenda gång det blir sjögräs. Det får ni inte missa. Jag hoppas att allt är bra med er. Ni kan ju kommentera nedan vad ni brukar fiska. Det vi fiskar efter nu, det är abborre och gädda. Så det blir ju lite basic. Vi har haft lite småhugg här ikväll, men inget märkvärdigt vad jag vill säga. Abborren fick vi nu i förmiddags. Och den var ju rätt saftig faktiskt. Den var nog bortåt en, ja, den var nog bortåt en 30. 27 kanske. Fick jag den? Nej. Fan, det känns som det. Det är sjögräs. Och som vanligt. Det kan vara bra att ha lite sjögräs med, så man får lite grönsak. Det verkar inte bli så mycket fisk ikväll. Dåligt idag. Igår var det lite mer fart på, för då var det ju mer så här skitvärde, så då nappade de väl med, antar jag. Ja, vad kan man säga mer? Vi fiskar just nu i Späckhultasjön.
Det är en liten insjö, en väldigt fin sjö. Ovan Nässjö kommuns dricksvattentäkt. Så ren än så här kan den inte bli. Känns varje gång som man har någonting på kroken så sitter det bara en sjögräs. Och jag kan ju passa på att visa er dragen vi har kört med idag. En sån. Det är ju en flätnose. Den är bra till gädda. För liksom den flyter sen när man vevar så åker den ner i vatten. Så den går ner kanske på 3 meters djup. Så den funkar på lite allt möjligt. Här har vi en. Den här draget fick jag abborren på förra. I förmiddag. Så den är väldigt bra. Denna fick jag gäddan på igår. Nej, abborren. Den lilla abborren jag fick igår. Som ni såg. Sen har jag kört. Jag har inte kört så mycket mer faktiskt idag. Det jag har på där. Och båten vi ska åka med dig i denna. Min lilla Flipper 370. Och ja, vi avrundar väl videon här. Tror jag. Så kanske flika in en video i efterhand. Med om vi får någon fisk. Ta upp igen.